Den här klänningen, den är en verklig modeskatt. Ja, den är helt fantastisk. Det är ett äkta haute couture-original från Christian Dior i Paris från 1950. Och den här klänningen, den har legat bortglömd i en resväska i ett förråd här i Stockholm i många, många år. Den hittades alldeles nyligen vid en flytt och vi är otroligt glada att vi får ställa ut den i utställningen Nordens Paris om NKs franska damskrädderi här på Nordiska museet. Den här klänningen syddes upp till Susanne Palmstierna och hon hade vunnit den vid en välgörenhetsgala som Dior höll i Stockholm hösten 1950. Och vinsten innebar att hon fick välja vilken klänning hon ville ur Diors höstkollektion. Och Susanne Palmstierna, hon valde den här magnifika New Look-modellen. Originalet var uppsytt i en guldskimrande spets, men Susanne Palmstierna valde en silverton istället. Precis, det här är en vit spets med silvertrådar. Och man kan se att de har mörknat lite och det är för att de har oxiderat i kontakt med syre. Sen ser vi också att skärpet har blivit ganska gult och det är på grund av limmet som den är gjord av. Kjolen är i solfjädersplissering, väldigt vid, och den har 7 lager tyg. 4 lager tyll, 1 lager spets och en underkjol som är stivad. Alla de här små vecken i livet är separat nedsydda med många, många stygnrader som går parallellt. Måtten till den här klänningen togs här i Stockholm enligt instruktioner från Dior, men klänningen syddes upp i Paris. Okay. Och det här blev faktiskt en av de populäraste aftonklänningarna i Diors kollektion den säsongen. Den franska presidentens fru, Madame Auriol, var en av dem som beställde den. Och Susanne Palmstierna har hon berättat för sin dotter att hon kände sig som en verklig filmstjärna när hon bar den här klänningen, när hon oroade sig. Man kan se att den är ganska mycket använd. Mm. Både på fläckarna och på att hon har gjort lite ändringar. Hon har nämligen sytt på en liten volang här och hon har också kortat av den lite. Den här drömvinsten, den blev en riktig följetong i de svenska tidningarna vid den här tiden. Ja, här ser vi den till exempel på framsidan av Idun. Och det är Susanne Palmstierna själv där i klänningen. Och en lite rolig detalj är att tidningarna rapporterade att klänningen vägde 8 kilo. Men du har vägt den, Marie. Vad säger ja, du? Ja, den vägde bara 4. 4, ja. Men det är ändå tungt. Det är tungt. Christian Dior debuterade i februari 1947. Med en look som fick namnet The New Look. Det var en feminin och romantisk look med smala midjor och vida kjolar som skilde sig radikalt från andra världskrigets look med uniformsinfluerade dräkter med knäkorta, smala kjolar. Och den här looken, den nya looken, den fick snabbt ett stort genomslag och blev tongivande för hela 50-talet.